Norðurlandahús. Eitt sérstakt hús til sérstakar upplýfingar. Stasilega grænskrunna rúdahúsi som stendur svo elbra vel við lendunum við Sorsdudutju hefur verið karmur nekkar af munum allarbestu og sterskast og listalíu upplýfingun. Umfram som hengt anna, minnis som yngri at hea færi Norðurlandahús som er nekko helt særligt. Glæslige karmannir gjördu að svo kjött, automatiska úthúranar lótast upp. Ja, så lät samstundes en arvis och spännande verse upp. Golv, loft, brujer och bräckor, linjer, tillfär. Ja, en ta till affär av ES var en frakt. Allt är olukt nökna öron som man var vänner vid. Allt görs ur bästa tillfärg och kela för kvarje detalj. Ta så stora och tunga trähoren in i kjolvans sälen var lätten upp. Ja, så var forskunnet å sette seg i vunreia stålen og spekle ved å drygen inn i øyne ære ved, medan ljøsene under loften og spekle av faen av henne, og ivelåde plasset til tøvnløgjen, sjønløgjen, dansen, forskunnet av fremløvene og så fremveis. Særlig av fengene det her var løterne vi står og sangløyken om verden, jeg kom som unge knekter i Norrlandhuset i 1925, og suttja og høyra skjeg var fullkomlig av forskunnet og holdt fram i ord, og vakte langt hva og i mer og en særlig alsk til sangløyk som listagrøyn. Eller rettere listagrøyner til jo en tetsje av imenskare list, som vi våven sammen til et spennende og lydtrykt uttrykk, som drever åskåren inn i en annan høym. Hette er okkara land, som vi da kjenner. Og ta sungu te donali ungu ta og ta runga framvegis og vi heisnum ta i løyti aftur til ta sæl og løtna som holdt vist ein av stauru grunden til at det sjálfur annar hefur sett negva sangløyger upp saman vi spentun, lusfruskun og donali en ungfalkun og i heimbygdene. Søtne kom så ære løyger og i minnest enn hos bergtidsen vi ta Maria Magdalena sang så vekkost og innelia ta størstlidne Jesus Christ Superstar vers padsetter i 2012. Av våren særstukken opplivningen slepps ikke unda nevna er utrolig å holde der opplivningene som tar vera suttje Hamlet tja Shakespeare vera framført han i Norrlandhusen og en holdt særstukk paddsetting har alt huset vær karmor. Jo sannelig hever Norrlandhuset vera karmor og negv som hever ryka, avbjåa, provokera, glett og flott med som menneska. Sérstakar tónlögali upplýfingar við Midland of the Real Group við opna í Annudjan Vokalanheim, størstlidna symfoniorkestrunum við spalda sig inn í innstu salar krókar, med svo forsti við fusionera og funka í hverja takri í kroppinum og Annika Høydal som svo sant som við tullja í ár spaldi og sang sig inn í hjarta við sunnum húfengandi stuttlíu, innelíu og sporsku sangu. Jeg har også nekvar personlige rønter i Norrlandhusen her i Bæja har framførst til gospelfestivaler, GLS, FMA og under tiltøk og konserter. Her og fremt er at jeg selv og annar har sett sangløgjer opp i husen, ikke færre enn fyra ferier, vi sangløgjer breitene og vi har vært i fullfra skola. Jeg har alt det beste å bære startfolkene som jeg har samskift og samstavar vi i husen, professionellt och samstundes hjärpande fyrkommande och vinnerligt. En dag tar vi trappa upp vid en sanglöjde som vi först hade sett upp i mentnare hos någon och här vid hade gömt paddeln återliga i en fristetunnel här i Fuglafyren. Så han luktade av fullfjära pengar så att han förslade. Tadjäck ösne och tar unga fink och ett avglömmande upplevelse i frallig och karmenon som Norrland hos Kjöra Bjöa. Jeg kunne helt gjøre en gavle til træt og remse imest opp, som gjør at jeg ser gavur ved huset. Jeg en 5-6 år eldre enn det, og til jeg løyde i hva stod hvor jeg hilde seg bedre, så i huset ser av mengen hatt så utrolig godt, og vel hilde ut framveis som første dagen, men til jeg må i og samt vi under i det. Det skal si at høyre ære for tøymon, og jeg har vært av, og haft huset som hendte her så mange år, at vel ferdig om. Søgnast og Arne har vi til å ikke være så dårlig gestor, men til oss til at flere andre mentene i hus har ivetidje sumt som Norrlandhuset annars platt jeg vil nære om øyne rående og agere, og som til at Norrlandhuset vi sunn og nettverkje har vi gjørst av mulighet til å øre om mentene i husen at vi er parster av utbånen. Og i det vi gjør vi så
uppskottel samtäckta från min flotts någon är högt vera landstyr och man kan ha möjlighet att fyra ivetöka av Norrlandhus någon här föringar få fullt räge. En grund till uppskottet är att hese sönaste åren över huset gick undan och vi kommer om tilltök som har skapat en tjäk och splitt mannamittlen. Och ett hus som först visar ett inskjö till min flotts någon om att få huset av föreskar händer. Och inte minst hekta vi flagga vi öron flagget en märkjennom och norrländska flaggennom är sera kontroversiellt. Hävast här kan tidja som ett småting till summon. Och flagg är inte bara bära. Enda mål är att symbolisera, definera och stäffästa oss. Är samtidigt vi uppskottsedlar nu att det ser harmligt och avskiljande att lätta er upp för öron flagget en märkjennom och ta emot norrländska flaggennom. Och i hälsa för det är det helt nagrönliga Pride-flagget. En flagge som i munnen Hoaheim symboliserar en sera politiska och ser dagligt vittgängande ideologi som jag alltså inte kan ta under vid. Vi ser vad vi fänger nämnt, er som nämnt, och som lät uppfyra sera kontroversiella tilltäckon som tar största möjningar om. Ikke minst nu tar vi lust vid drag queen sövelöter för Hotsmann Böttenon, här till skulle få jävligare queer firmenter, som det säger i lysingsne, och en tilltäckning för ungfölkse och vaksnån som rör fram under att porno möjliga gott för folk. Ösne gör tilltäck som sätter så nämnt lagfröjligt kinskifte av breddan. Jag har mängan undras då att hända sera radikala queer eller trans kinsideologin som flagga verur vi. Her finns så stora undertöker och fasta töker att tillvärna tjär så många så kört. Ösen i färgen. Tog hentan här queer avstöjande land ideologin bryter fullkomliga och grundläggande från sibundna kristna fundamenten som vi har byggt av. Grundtanken är nämligen att allt är flötande. Här så hoxan så vi särskilt väl och i aktuella ingenom från rörslene om lagfröjligt kinskifte. Personsmänskan iverrolar likam och lagfröje och hända ideologin för halt in och innast och chatten av tog att vara människa. Vi tankar om att allt flyter och inte grundfäst och det är inte flagga för. Det kan tycka små sorst och kanske tapligt att det är ginger så högt upp i kvart flagga verur vi och fyra och allmännen och semi-allmännen flaggstången. Verið það sé við Norðurlandahúsið eða á fróðskaparsveitunum, men Pride flaggi er sannlega ekki bara að flagga við. Það umbúar nekka sér af útgångt, som spjægir heldur en saunar. Spurningin er hvert við verið vilja som samfélag og om fjöldin yfir höfur hugsar om hvert við flaggi umbúar og hvert er hent og fer að henta om hendan her ideologiin við rutla holdt út. Det är att vi höra folk i fullt allvar att ta oss om att det blir till att skifta kyn. Att män som har stannat i hövnen är färdande att låtaka av kvinnor och idrott och nöjda till kvinnliga väsna och skifterumna. Och att småbarn skulle höra söver från kvirvinaligen firmynden som drag queens och framvis. Ja, det är allt det som hattar flagget ombord. Inte tja forstalaren för hese ideologi till att släppa in i skolar och badnagarar att ta sig om hese här djupt personliga och tingene och som samståndes är djupt politisk och som efter munnen tycker alltid köra hojma här. Det är helt grått att avlöjningar av hese här kinsideologierna suttas av ödlan och ödlan och med den andra vi målar någon här man erfarna höra uttryck som till dömes. I stället för att säga kvinna så säger man personer vid luvmörren och föande folk. Ja, det är inte flaggar vi. Nu är vi kommit åt ända någon. I 40 år här i Norrlandahuset bor jag och näggvar och glömande listeliga löter som har varit glädje och gags för mång. Og som oss nå øst, irritera og provokera og vikka kjøvnarengjen til mongon. Og til det som list mengangir. Og det er lei. Søgnas og æren i er huset våre bøgnløys flaggbære og målgagn
fyrir sér av uppgangdari politiska regins ideologi, som ikke hefur vi mentan og lista gera, og det sér harmligt. Og vi vil gengst at det har vært funnet bortur fra hesum virksemnun som skjøtast. Merskje som det flætje som fevner alla føringar, og det norrlænske flætjene høyra heima av flagstongunum, og mentan og list i husnum. I skilje av ein hatt av myflokkren set om alia skrå og innskjønna brøyding. Vi kan så lova at oppskottet vi er vidtjørst i alvara, hevast i òsni hugsi at det mövliga er orealistisk å få framt, og at det kanskje mest er hugsa som en mødreaksjon eller et opplegg til tjekk. Ja, jeg har alltid gjort det. Jeg vet ikke hva tog inn er svårt.